Nu har vi tagit oss till Västerås. Vi åker med blogg. Ja, vi åker med Matilda. Hon är duktig på att köra bil. Tack. Vi har hamnat mitt i kön till Power Meet. Mm. Det är kul. Nej. Nej. Tycker du det är kul? Mm. Med Power Meet. Ja. Häftiga bilar. Det är därför jag är här. Super. Det är därför du är i Västerås. Ja. Här kommer, här har vi riktigt, nej jag får inte riktigt fokus på den. Den var inte så häftig egentligen. Nej. Det är inte riktigt min typ av bilar här. Den där var fin. Ja, den var fin. Mustang. Bra för er. Det har gått bra. Ja, vad skönt. Ja. Får ni komma ut i tiden nu då? Det är kul. Ja. Det är kul, ja. Ja. Åker ni på taket? Ja, Thea hänger ut genom rutan. Ja, det är bra, Thea. Ja. Mona hon också. Ja. Dra ner byxorna och visa rumpa. Ja, hon har tagit på sig sin skinnväst här nu. Mm. Tuttarna hänger fria. Ja, Filip, har du lilla test på dig? Ja. Ja, bra. Så fort man lämnar raggarsvinen bakom sig, då kommer solen. Jävlar vad du kör alltså. Ja. Känns det bra att vara framme? Känns gött. Det är bra. Men lite tråkigt att du inte ser mer bilar. Ja. Du gillade ju de bilarna ju. Ja, det är lite bra. Det är tomt här. Där är en! Oh! Hej! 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 Läget? Det är bra. Gött. Tjabba! Det ligger folk och badar. Alla ligger och badar. Som du är. Ja, det är Sigge också. Klädsing. Ja. Hej! Oj, vissa var bra. What's up, vlogge? Hej! What's up? I'm back! Det där ser ju rätt gött ut ju. Ja. Yes. Kommer i. Vi kommer i på en gång tror jag. Hej Thea! Ja, men Jeppe kommer. Boyfriend of the year, här borta. Glömmer sin flickvän när vi ska spela fotboll. En till. Ja! Känns det bra, Jeppe? Kommer du vinna? Jag hoppas det. Är vi i samma lag? Ja, vi kör det. Gött. Det känns bra, ja. Tyvärr måste jag lägga in kameran i bilen, för nu börjar det regna.